Men bortsett från det vackra målet, han har varit så sjukt jävla bra. Alltså det är en sån boost liksom för... Alltså folk fattar inte hur bra vi är, det är det jag menar va? Kan Dibba få köra sitt drag nu? Du fick sticka emellan där. Ja, var inte han färdig? Nej. Åh jävlar. Jag ber om ursäkt. Jag trodde vi var klara. Jag trodde du skulle kommentera. Men det var en egen historia. Okej, kör på draget också Dibba. Stryktipspodden görs utav gamblingcabbing.se, Sveriges bästa spelstuga. Detta gör vi i samarbete med Stryktipset, ett spel från Svenska Spel, Sport och Casino. Där får du bara spela om du är över 18 år och känner du att du har lite problem med spel så gå in på stödlinjen.se och få hjälp där. Nu kör vi igång podden! Välkomna tillbaka till Stryktipspodden. Jag är här med Simon Dybal Nidell, Sargon Giganter Röja och... Nu har vi klarat av den här jackpotten, vi har klarat av den här premiären av fullträffen. Och för oss var det väl ingen supersuccé med någonting, eller? Ja, det tycker jag är fel att säga. alltså jag kom i pengarna i fullträffen, jag fick 3 sjuor. 150 spänn, det tycker jag är godkänt liksom och sådär första gången. Men däremot var ju du hade ju ett sinnessjukt drama. Ja, precis. Alltså nästan alltså det är, jag vet inte hur många liter. Vi börjar med fullträffen här och jag kan ju berätta mitt drama och sen får vi utvärdera det lite. Jag kan ju säga så här att för mig var det under stryktipsets kupongen, om man säger. Det kom lite konstiga resultat i början. Det var ju resultat med låg sannolikhet, och det var ju att det blev 6 mål i Liverpool, det var 0 mål i någon match och det var 5 mål i Newcastle. Mm. Jag hade ju en kupong, då hade jag upp till 4 Newcastle, det var ett sent mål där. Men den började liksom plinga in resultat i övrigt liksom en del. Så att sen på kvällen så satt jag ute med en kompis och käka. Och tänkte inte så mycket på det, utan tog en lättöl, snackade lite gott och så vidare. Så tog upp mobilen och kollade så där. När det är 10 minuter kvar kanske i de sista 3 matcherna. Och... då börjar min fullträff liksom, då får jag den här liksom, wow, vilket spel ungefär. Och det är klart man får för att man är med då. För att jag hade täckt i Barcelona-matchen från 1, det stod 1-0 där. Och jag hade täckt i PSG-matchen, det stod 1-1, 2-1 eller någonting, jag kommer inte ihåg hur det stod. Men jag hade täckt där uppåt, så att där var jag klar liksom. Så var det en match kvar. Och det var Empoli-Milan. Och i det här läget så har jag alltså vinna om det var 400 000. Jag kollade på den där. Jag vet inte om det var exakt plingarna eller någonting. Men det var det som var runt. Det var 9 rätt jag hade. Och då var ju stora vinstpoolen. Plus att man får ju många 9 då. Så det gav väl 60 000 eller någonting. Så att jag tror det var runt 400 000. Och sen satt jag ju där och i 90:e. Jag har ju 1:an och 3:an. Jag har ju vaskat 2:an i den här matchen. Jag tänkte att nu här ska vi ta bort den. För det var så, ett sånt streck, vilket är idiotiskt. Men jag gjorde det. Så hade 1-3 i Milan. Kommer 1. Det står 0-1 va? Så kommer 1-0 till Empoli står det. Eller 0-1 står det. 0-1 till Milan. Skitsamma. Milan. Empoli gör 1-1 i 90+1 va? Eller 90+2. Ja, 90+1. Och då är jag borta och då bara känner jag, fasen vad gör jag och vaskar på. Ja, men det, så, långt kan man, liksom. Så långt kan man ju säga att det är en klassiker liksom. Ja, men en klassiker. Ja. Alltså, jag, och det är mitt fel, jag är bort med här känner jag liksom. Ja, för att tvåan ska man ha med en sån här match självklart. Ja, ja. Men så bara vidare och så bara tar jag upp telefon 1 minut senare någonting. Så bara så får jag plinget 1-2 och det bara plingar in 430 000. I mitt bolag liksom. Och vilken premiär, vilken grej. Jag börjar fira och snackar med en kompis här, men kan det hända någonting till? Nej, det var 3 minuter tillägg tror jag. Och det var +5 redan liksom. Fyra tillägg var det. Men med tanke på målen, ja. Så det blir lite längre, precis. Ja, men det ska ju inte betyda att det blir ett mål till. Och det är helt täckt uppåt de andra matcherna. De tickar ju lite fortfarande. Så det finns ju egentligen. Skulle det bli ett mål till i PSG till exempel, så blir det ju kanske ännu mer utdelning, för då försvinner några gubbar på 4:an där liksom. Så kommer det 90+6, Leao som gör 1
3. Jag bara åskarva. Alltså jag får, alltså, jag får liksom skratta för att det är hemskt nu för alla i bolaget, allting. Jag visste ju inte om att du hade det dramat vid tillfället. Nej. Så att jag vet att jag satt och såg att Leo då får det här läget. Och jag kände så här att när han fick bollen där och då på egen plan halva, då kände jag så här, nu blåser domaren av. Det är också en klassiker. Mm. Nu blåser domaren av. Mm. Men istället låter domaren honom trampa, rulla in. Och när bollen rullar in i mål, när den har rullat in över mållinjen, då blåser domaren av. Jo, ingen avspark, ingenting. Det snackar vi igen. Det var faktiskt en riktigt rejäl bad beat, måste man ändå säga. Good beat och sen bad beat. Den är sjuk. Den är riktigt sjuk. Alltså. Ja, den är hemsk alltså. Och för jag tror att ettan hade varit bäst, för den är lägst räckad. Den hade varit riktigt bra. Ja, men vi får men det som vi hände får fortsätta var ju, och se. Ja, precis. Det blev ändå med 8 rätt, så blev det ändå 60 000 totalt då på det bolaget. Så det var ju ändå bra, men det var ju hemskt. Men det jag kan säga överlag, så var det ju för min del, var det ju just den upplevelsen att jag tror att det här spelet skulle må bra av att köra matcher som gick samtidigt. Till exempel, nu spelar vi in på onsdagskvällen här till och med, och då är det ju massor med Champions League-matcher. Det är har varit Championship och så vidare. När alla matcherna, och den här snurran, den var ganska rolig. Den gillar jag som tusan, den här snurran hur många rätt man hade. Alltså på slutet, men i början så ger det ju inte så mycket, för det stod 0-0 i alla matcher. Så att det spelar liksom ingen roll liksom. Alltså, nej. Det är många som har bara klickat in nollorna på kul ungefär. Liksom. Det var 50 rader eller någonting som hade alla rätt från start och sådär. Liksom, så man bara satt där bara för att se, antar jag, en krona. Så att nollorna, så att actionen kom ju när det har börjat bli mål i slutet på matcherna. Och skulle man då köra styrkesmatchen alla klockan 16 plus någon extra match klockan 16, då behöver inte vara, man ska skippa liksom 18:30 matchen till och med, tycker jag nästan. Det kan vara kul att ha 18:30 matcher med, men det är ännu roligare med allting exakt samtidigt, sånt spel. Det ska bara smälla. Sista 10 minuterna sitta med den där snurran och då bara liksom så här, vad jobbar jag och bara det är ju faktiskt helt otrolig spelupplevelse, skulle jag tycka. Så där lämnar vi som feedback, det är efter första veckan, vi får ju se hur det blir i framtiden såklart liksom. Men min första upplevelse var det oerhört svårt, det här med 50 miljoner kommer jag få vänta, känns det som. Men tillbaks till det där med att alla matcher, för jag tror det här är ett sånt där spel som det handlar mer om spelupplevelse än att följa de hetaste matcherna. Precis. Ja, men så är det. Just det där, bara följa den där snurran, och det är 13 matcher som går i ett, och det bara plinga och hinga och hinga, istället för att man måste vänta in kanske den här heta Serie A-matchen, vad kan vara. Ja, precis. Derbyt. Och nej, men absolut. Och sen så blev det ju faktiskt så som det, vissa sa liksom, att det passar bra till andelsspel, just spelupplevelsen, för då har man lite mer täckt, då är man med längre. Det är ju så samma sak med många spel som passar lite bättre. Det är ju roligt att vara med, liksom, samma sak med stryktypiskt egentligen. Men inte rent spel teoretiskt så spelar det ingen roll om andra spelar eller inte, om man säger. Det är nästan bättre för att spela lägre rader då. Men spelupplevelsen blir roligare med andra spel, helt klart. Och sen hade vi stryktipset, och vi hade ju våran vän, vem var det som satte den i lördags? Var det Sparven som satte den? Ja. Ja. Det var kul att satte det för 800 000. Jag missade på hade behövt en av tre, på hade ett reducerat. Det var Burnley som släppte in i 90:e. Det gjorde de idag igen, onsdagskvällen. Släppte de in i 90:e med ledning och var favoriter innan. Annars var det 13:e för mig också då. Det var kul, ja. Det var kul runda på stryket var det faktiskt, även om det inte gick hela vägen. Nej, det var ju samma här. Det fick landa på 12 på den vi gjorde, den reducerade. Och vilka var det som sänkte dig? Ja, jag svarar att det var Bristol City som sänkte mig. Men det är ju tråkigt att det var mot QPR, för att det var ju normalt, det var väl enda systemet jag hade den chansningen liksom på Bristol City. Och ja, det är lite retligt där att man kommer lite fel där, men
Ja, giganten ger aldrig upp, har ni hört förut, va? Han är ju väldigt, väldigt stark när det kommer till. Nu är inte QPA med på kupongen den här gången, men vi kan bara kolla tabellen lite snabbt bara för att konstatera att det är uppåt direkt till plats nu nästan. Ja, nu tuggar de jävligt gott. Vinst bort mot Sheffield United. Luton är med också nu. De är topp 10 båda två här nu. Ja. Men de tappade igår. Vi kommer till Luton, men Luton borde ha varit högre upp. Alltså de skulle ha varit men det börjar bli slarvigt nu som igår där. Släpper in tre hemma mot Haddish. Ja, börjar man tvivla lite på dem. Ja, vi kommer till Luton, men jag kan förklara. Sen kan vi kan ju faktiskt ta en titt på Premier League-tabellen med, för där börjar det hända lite förändringar också. Vi kommer till det också. Jag tycker vi kommer till det. Ja, och, jag tycker det. Vi kan ju börja med att konstatera att jag är mycket glad för att inte Man City med på kupongen. De spelar också 16-0 på lördag. Vilket gör att det blir en väldigt svår kupong. Och vi gillar ju svåra kuponger. Det är då vi njuter som precis. Mest. Precis. Och vi börjar med en svår match. En jämn match oddsmässigt. Det är match nummer 1. Brighton-Tottenham. Ja, alltså, jag börjar ju känna lite att det här med Premier League blir allt svårare och svårare. Och liksom så här tidigt bara tala om. Det var lättare förut. Jag tycker att lagen har blivit bättre, alltså botten och toppen. Och de visar, som Brighton nu senast, med mersmak får man väl säga, 3-3 mot Liverpool. Sättet de utförde matchen på. Och det som blir problemet är att nu till helgen mot Tottenham då vet man inte om Brighton kommer att kunna leva upp till en sån prestation igen. För nu möter de ett helt annat typ av lag. Och Tottenham vet ju allihopa. Ni såg det nu i Champions League. Vi såg det omgången innan i Champions League och vi ser det ofta i ligan. Det här lite mera italienska modellen där 0-0 tickar och det händer inte så mycket och man förlitar sig på den här formationen där framme. Jag gillar inte det jag ser av Tottenham. Jag tycker inte det är tillräckligt bra för att vara med i den absoluta toppen i den här ligan när man ser de övriga konkurrenterna. Men det är klart att det ger poäng. De är med i toppen och de brukar ofta få med sig resultat mot lagen som är under. Så att jättesvår match här alltså. Ja, De Zerbi håller på att få en riktig smakstart i sin premiär med Brighton. 2-0 tidigt mot Pool. Och sen ändå tappar och hittar 3-3 ändå. Det är häftigt så här riktigt. Det är precis som Sassuolo. 3-3. Klassiskt. Ja, precis. Vi får se mer målrika matcher med Brighton här framöver. Men, här gillar man ju Brighton, men det ser också ut, nu så tidigt, men det finns ju en risk att Brighton blir hyfsat högt sträckare också med tanke på matchen senast och Tottenhams lilla svacka får man väl säga. Torsk i derbyt mot Arsenal och nollade mot Frankfurt. Ja, jättesvår match faktiskt. Inleder med jättesvår match. Spontant så här så är min känsla att man ska gå kryss 2 alltså. Det är spontant min känsla för att Tottenham är mycket, mycket svåra att slå igenom. De är mycket mer noggranna i deras försvarsspel jämfört med till exempel Liverpool då, som med full kraft attackerar. Och just att Tottenham har den här formationen där framme. Inte att de imponerar på något sätt, men det hänger ihop lite med sträckfördelningen. Det är väl den jag tittar på lite nu. Alltså nu har man ju ingen aning, va? Men skulle det vara liksom en liksom under 50, alltså 40% på Tottenham. Då kommer jag nog vikta lite kryss 2. Annars är det väl hel. Det är roligt tycker jag att det är helt jämna odds här mellan de här två lagen. Vi jämför lite då. Tottenham värderas som tredje bästa laget inför säsongen. Brighton mötte faktiskt Newcastle hemma för några veckor sedan. Då var det också helt jämna odds. Det var väl en 80-85 på nollbollen på Brighton där.
Så då menar liksom marknaden nu att Newcastle och Tottenham är ungefär lika bra ungefär då. Det är klart att man får ändra värdering på Brighton. Brighton har varit väldigt bra och var ju bättre än Newcastle i den matchen också och så vidare. Men det är ändå lite kul då att samtidigt då att även Spurs kanske liksom ja, de gör inte så bra insatser på planen totalt sett. Även om de spelar en effektiv fotboll och täpper igen och så vidare. Så, mm. Helt okej okay borta mot Frankfurt. Första halvleken gjorde de bra. Sen var de inte bra i andra halvlek. Men jag är lite med i det. Jag tycker ändå att det börjar bli lite överdrivet att Brighton nästan blir favoriter här. Så jag skulle kunna tänka mig kryss 2 alternativt en helgardering. Ska vi börja med kryss 2 och se vart vi hamnar i resten av gången? Mm, jag tycker det. Mm. Är du med? Är du bara med på det? Ja, jag är med. Amen. Amen. Ja. Match för 2. Chelsea, Wolverhampton. Ja, jag säger direkt va, att här är ju en sån här klassisk. Då. Den kommer bli hårt sträckad. Och jag tänker inte, jag tänker så här att här får man också liksom så här. Vill man, det beror på lite vad man går efter för utdelning här. Och jag kommer ha x antal system där jag skiter i vilket. Jag kommer ha en och annan gardering här. Jag tycker så här att den här, nu fick de i kväll här då i Champions League i veckan. Lyckades Chelsea nu slå Milan här och fick en sån här efterlängtad. Innan dess förra helgen avgjorde de väldigt, väldigt sent i en ganska trubbig match liksom. Och här mot Milan, jag ska vara försiktig och säga att det handlar inte om att Chelsea kanske var så jäkla bra, utan mer att Milan, det var läge för Chelsea att ta 3 pinnar i Champions League och vara med i fighten nu. Milan saknade x antal spelare och gjorde sitt yttersta. Jag vill inte att den här ska, att man ska ta den här för givet, även om självklart ja, de har hemma mot Wolves, men jag tycker med se ändå att Wolves harvar i botten just nu. 4 förluster av 8 matcher. Alla vet hur Wolves fungerar och hur de spelar och jag vet att förra året, om jag inte misstar mig, var det inte en skräll här 2-2 där, ja, precis i våras. Och det här hänger ju ihop med streck och vilka ambitioner man har. Jag tycker inte att Chelsea är 100% given. Jag tycker inte det. Jag kan säga så här. Raheem Sterling. Alltså fy fan. Jag ser gärna honom på plan. Han är så jävla, han tar så mycket felbeslut så det är fan inte klokt alltså. Det är ständigt träben. Jag säger inte mycket mer. Jag ska inte såga honom helt va. Han gör en del poäng och det är ändå Premier League. Men jäkla vad konstigt det funkar med honom alltså. Jag vet inte om du såg matchen, Bengan, men jag var så frustrerad så jag var nära att skriva i första halvlek: Bengan, ser du Chelsea? Och sen skriva: ser du Sterling? Men idag skulle de vinna, så var det. Men i helgen, jag avvaktar här. Jag hoppas verkligen. Det är ju sådana här jag gillar att gå emot såklart. Jag gillar ju att hitta lösningar där det skräller liksom. Men självklart, Chelsea är stor favorit. Det har ju hänt lite i Wolves också. Bruno Lage har ju fått gå. Och ryktas om lite nya tränare. En av dem som står högt upp är Julen Lopetegui. Ah, Sevilla! Jajamän. Och så ryktas det om att han i sin tur ska bli ersatt av George Sampaoli i Sevilla då. Aha. Så det kan bli en riktig tränarkarusell där. Men vi får se vem som kommer in. Men just nu så kör de väl med någon interimtränare då i Wolves. Så det kanske, ja, det har man ju sett att det har funkat. Att det kommer in någon gubbe och skriker lite i några matcher innan det byts. Ja, angående Lopetegui, eller vad, hur man uttrycker det. Han kan ju inte mått bra idag om jag säger så. Nej, det är väl dags för honom. Nej, klubben är helt, ja, precis. Men angående Sampaoli, han har varit i Sevilla, ja. Han har varit där, ja, precis. Han har varit där. Ja, det är ju kul. Men jag tycker också, vi har ju sett på Chelsea, det har ju inte gått spikrakt. Sen kommer det en vinst, och då kanske det gör att svenska folket tänker, nu har det vänt för Chelsea, nu kommer det
nu kommer det bli tågbana här. Men Wolves är Wolves, de har ju faktiskt inte varit så dåliga som resultaten säger. Jag kanske sagt det innan, men det är ju sånt där lag som gillar sådana här matcher borta, ja, Chelsea. Ja, ja. Och för det blir några stora pengar så är det en match som det bara är att smälla på. Sen är det ju det här avbräcket fortfarande, Kanté som har varit borta stor del, som är Chelseas absolut liksom, jag menar, de har snurrat på så jäkla många startelver, och även nu med Potter liksom, Loftus-Cheek, Rowe, Jorginho på bänken, alltså det är väldigt stor. Och sen fortfarande vi får se om Potter alltså kan få kontinuitet i det här. Jag är lite tveksam ändå, de har en bred trupp av väldigt många duktiga spelare, men det handlar om kollektivet liksom, att hitta det här maskineriet. Jag tycker inte de övertygar fullt ut i matcherna. Vilka var det de hade borta förra? Det var Palace. Väldigt tur mot Palace. Det var utvisning där på Silva. Och den tre poängen får de ju lite till skänks, får man säga. Såg väl tveksamt ut långa stunder där. Och den här Milan-matchen, Milan hade väl stora delar av backlinjen och ordinarie målis borta, så man ska nog inte ta den matchen med för stort allvar. Och såklart, nu har ju de spelat också en match extra, Wolves har haft en vecka och tränat och nött och grejat och vi smäller på, eller vad säger du? Eller Chelsea bomb, eller vad säger du? Nu har vi två synder av inte. Ena är ju att det här är ju en väldigt svår kupong i övrigt. Så att alltså gör man mindre system eller även större system till de här kanske, så finns det ju andra favoriter att ta bort också om man vill dra ner risken lite. De står runt 140 här och jag tänker... Men de kommer ju stiga i procent, det kan jag ju garantera. Det kommer säkert bli 80%, precis. Ja. Frågan är om inte oddset också blir 1,44, 1,45, 1,47, något liknande. Det kan absolut bli. Och, det kan också vara så att det är ett bra läge att gardera, och vi kan absolut göra det. Jag vill bara liksom spela lite djävulens advokat, som man säger. Nej, men det är inget konstigt. Jag förstår ju. Det är klart att man på något system bör spika. Och sen som du säger här, att man kan hitta lite olika slalombanor. Och sen jag håller med om att med Chelsea på något sätt, jag tycker ändå de har hittat sig själva lite nu. Alltså det var en period där efter Spurs-matchen Kanté blev skadad och det såg riktigt, riktigt illa ut. Alltså riktigt illa ut. Nu tycker jag ändå att de har en liten annan tyngd som det klassiska Chelsea. Även om det inte 100% stämmer kanske spelet så... Så ser det lite bättre ut, tycker jag ändå. Och med dagarna här med Potter i laget på träningarna, så tror jag det kommer bli bättre och bättre. Och just det här tyngden, jag har ju sagt att jag tror att de kommer komma trea inför säsongen. Nu är ju Arsenal extremt bra hittills i år, så det blir kanske tufft. Men det är ju ett lag på andra sidan banan också. Och Wolves däremot, de har ju faktiskt, det måste vi ändå säga, nu kickar de tränare, men de har ju stora problem. Det ser ju inte roligt ut på planen. Det är inte mycket rätt i någon match när man sett. Jag har ju haft lite så här tankar om att de kan göra en del bra matcher ibland. Men de har inte riktigt kommit in här, och jag vet inte om det kommer träna förändringen kommer göra så mycket, men ja, men om man bortser, men 80% då från... jag tycker vi hakar på den här garderingen. De har spelat en tuff Champions League match man ska inte glömma det, och de har Champions League match veckan efter här också, som är extremt viktiga, de här matcherna. Nu är det borta mot Milan direkt på tisdag. Så att det här sen vill jag bara, det här, så att jag tycker det är kul att slänga på lite. Tränarbyte, flika in här med Wolves då. Det här med Wolves också, deras sista, senaste, om man bortser från deras två senaste matcher mot City och nu senast borta mot West Ham, där har de tappat en del. Det är 0-5 på de två matcherna. Så tittar man på tabellen, så även om det inte har sett jättebra ut, så har de alltså på sex första spelade Premier League-matcher fyra insläppta mål. Alltså det är ändå liksom, om man bortser då från City, för Haaland gör ju mål, han gör ju många mål hela tiden, känns det som, va.
Så att det inte är många lag som springer ifrån Wolves resultatmässigt. Så att jag tycker ändå om det är 80% på en sån här match, så tycker jag ändå liksom att, och sen en Diego Costa som fick 30 minuter 10 max mot Chelsea, va? Just det, precis. Ja, men vi stökar på här och sen hittar vi andra spikar helt enkelt. Kanske i match nummer 3, Bournemouth-Leicester. Ja, nu fick ju Leicester sin efterlängtade 3-poängare hemma mot seriens sämsta lag, och de bytte plats med dem således. Ja, och nu alltså det känns väl spontant som att det här måste ju, alltså jag tror ju att Leicester har bra chanser, och nu när man ser streck odds så ser det ju än bättre ut, men jag tror väl ändå att Leicester kommer att få en del hårda streck efter den här 4-1-segern. Och jag tycker någonstans att man inte helt och hållet ska dissa Bournemouth hemma. De fortsätter visa liksom hemma att de är, jag har ju hållit Bournemouth tillsammans med Nottingham som seriens kanske sämre lag. Men Bournemouth har ändå senast nu hemma mot Brentford 0-0. Innan dess 1-1 mot Newcastle. Här får vi följa upp till på lördag. Men självklart plus i kanten för Leicesters senaste insatser. Men jag vet inte. Jag tror inte att Leicester är jättebra i år. Det svänger mycket. Till och med Nottingham hade alltså en hel del chanser i den här matchen. Redan vid 0-0 och sen även under matchen de missar. Jag vet inte, har du kollat XG på den matchen, Bengan? Det var ju det som var grejen. Jag håller med 100%. Nu vann de med 4-0 och de ska bara vinna den matchen, för att anfallet de har det är bra framåt, men det är fortfarande en hönsgård defensivt, och det funkar inte i Premier League. Och jag tänker faktiskt, även om oddsen känns låga i alla fall, 2-10 här nästan på Leicester. Det hade jag inte kastat mig på, om man säger så. Nej, precis. För att så får vi se hur det sträckas i slutändan, men blir det över 50% här på Leicester, så känner jag nästan att det här är en favorit man kan välja bort. För Bournemouth, det var ju helt jämna odds, Sagge. På XG? På XG där mot Forest. Var det högt på båda lagen, eller var det 2 någonting, eller? 1,45 liksom. Ah, ja, det dog ju lite i andra halvlek. Det var ju öppet i första liksom, men sen så vart det lite mindre i alla fall. Leicester hade väl ingenting i andra halvlek egentligen. Jag tycker också en häftig grej av Bournemouth efter den här 9-0-krossen mot Pool där, att ha 4 raka nu utan förlusten då. Det tycker jag är lite, hållit nollan i på vissa 2-0-matcher, men det är ändå lite karaktär. Det är lite det är starkt med seriens sämsta truppen då, får man ju säga. Hålla ihop det. Jag kan säga han den nya mittbacken i Leicester. Är någon som har namnet i huvudet nu? Vi har snackat om honom tidigare. Vad fan är den här? Vad är den här? Faye. Ja. Alltså jag måste säga att om man kan klona en spelare, inte bara håret och utseende, utan kroppen och även spelstilen. Ni kan gissa direkt vem jag menar, va? Ja, brassen. David Luiz. Ja, det är så sinnessjukt. Alltså det är som att... Ja, men det är verkligen tvillingbrorsan. Alltså det är helt sjukt. Han är ju superinstabil som David Luiz också på plan. Han bara irrar omkring där. Och han är ju bra såklart. Han är ju bra. Men man undrar ju liksom... David Luiz vet ju alla. Han var bra, men han kunde ju verkligen göra liksom grodor, om jag säger så. Och här är jag var tvungen att nämna det liksom. Ska vi hela på? Ja. Eller? Vi hela. Nu har vi en spik i alla fall i matchen med 4, giganten. Ha? Newcastle-Brentford. Ja, alltså fy fan. Alltså, nu... Det är så jävla fint med att plocka 3-poängare på bortaplan, va? Det är en sån extra... Alltså känslan av att göra det är att det kompenserar upp när man floppar och spelar oavgjort hemma, va? Och nu fick vi verkligen ta en 3 mot ett lag som ändå har plockat poäng mot en del topplag. Lite turligt då efter utvisningen. Men vi gör jobbet och gör 4 pyts och sen släpper in onödigt ett mål. Riktigt, riktigt löjligt. Onödigt som in fullträff där. Ja, det är också riktigt onödigt. Men så här är det. Jag säger så här. Nu fick vi vinna den här matchen borta med 4-1. Men det var mycket tack vare utvisningen först och främst.
Och jag vet att Saint-Maximin är i träning med gruppen. Han var där faktiskt på fredagen, dagen innan match. Men Eddie Howe vill inte ta någon risk, utan han vill att han ska vara fit for fight. Och det, han bör vara med på ett eller annat sätt i truppen nu. Det beror på hur träningsveckan har sett ut här. Juan Mares är tillbaka. Alltså, vi har nu fullt manskap minus Alexander Isak, men han, jag vet inte, han borde också vara tillbaka, känns som. Men han kommer ju inte att peta Wilson nu till helgen. Men det är ju fint att ha de här gubbarna för 30-40 minuter, var en halvlek. Och det är det som är grejen här. Ska man gå ut och slå av Brentford, då räcker det inte med en startelva som är lite kanske osäker. Och sen, då vet man att man har de här gubbarna, då kan de göra skillnad redan från halvtid. Vi har inte den bredden i övrigt. För att spela många matcher, jag menar startelvan mot Fulham, visst, det är hatten av för dem som, jag tror det var Murphy som fick spela från start. Men det räcker inte över flera matcher liksom, va? Men det vi har, det är ju det här med hemmaarenan, borgen och våran backlinje som faktiskt växer hela tiden. De är extremt tunga nu, och där känns det som att vi har jäkla stabilt mittbackslås med 3-4 mittbackar som skulle kunna kliva in och spela. Så att Brentford är bra. Brentford ska man inte nonchalera och underskatta, men trycket på St. James Park och det här, det talar mycket för ettan. Men jag säger så här, på strykgipsets håll, om man säger, det här handlar ju ändå om att Newcastle får inte börja närma sig 65, 66, 67% mot Brentford. Det börjar bli lite häftigt då, och ha med alla streck. Och det är väl kupongens kanske. Ja, många kommer ju spika Chelsea och Newcastle. Och det är klart att om vi väljer att hela Chelsea, då kanske vi på det tidiga ska spika Newcastle. Det kan vara, eller tvärtom. För att jag tror att man kan nog inte jaga ensam på 12. Vi ska ta det lugnt lite och vara lite ödmjuka och dela med oss. Vi kan liksom inte vara... eller så smackar vi på och går ner till den omöjliga ligan Championship och ska leta spikar. Det är ju inte lika enkelt, va? Jag skulle behövt en spik här uppe i Premier League. Men jag tänker att de här sträcken som sitter nu, Simon, det är bara ignorera, tycker jag lite. Det tycker jag med. Tycker jag med. Utan jag tänker bara att... Jag tycker det är lite kul också att vi pratar ju mycket om värde och att man liksom, det är svårt att plocka bort när det är extremt bra värde. Men att spika åsner gör vi också ibland. Och jag tror att det kommer vara mycket som talar för att Newcastle är bra på lördag. Och just att det är hemma. Det är så här, även om man går för många, många miljoner, så är en sån här... Om nu Newcastle, jag tror att de kommer sträckas rätt hårt över 60. Men om det faller rätt i övrigt, så just de här åsnerna när de står 1,80-1,85. De åsnerna när de sitter ibland, det gör inte alltid så mycket. Har vi sett. Det är värre om Chelsea vinner. Där är det många fler som spelar. Framförallt stora system här kommer ju gardera Newcastle om de sträcker sökt. Och kanske till och med ta bort Newcastle. Så därför tycker jag att vi kan spika här. Brentford har ju också 0-0 mot Bournemouth, superinsats. Och så var de, ja. Nej, men jag tycker det är vettigt, för vi måste hålla ner, som sagt, risken lite här på systemet. Och det blir ett riktigt getingbo här när vi kommer ner till det Championship. Stämmer. Vi spikar av där och vi får se vad säkert sätter sig. Så kommer vi ner till det fina getingboet som vi kallar Championships, som Gigant tycker är svårt. Det är det inte alls. Ah, vi ska lösa det här åt er. Jag tycker det är en riktigt, riktigt ostabil liga. Alltså, fy fan att man ska behöva sitta varje lördag, varje helg. Nummer 5, Birmingham, Bristol City. Birmingham, Bristol City. Och det är, kan man säga, Birmingham. Så det är helt jämna odds här tidigt. Ja, men Birmingham är ett fascinerande lag. Man släpper,
vi gick in i säsongen så var det kändes givet att de skulle slåss om kontraktet. Och sen har de åt jädra vänster sista veckorna gått tungt liksom. Ja, men otroligt resultat mot bra lag. De vinner borta mot Preston, vinner borta mot West Brom. Tar en bra pinne hemma mot Coventry. Löser en pinne borta mot Sheffield United. Och nu spelar de hyfsat jämnt. De spelar helt jämnt nästan. Också. Nu ligger de Bore borta. Men vi rankar dem högt ändå. Så insatserna är ju faktiskt imponerande. De har haft ett galet schema. Faktiskt. Helt galet schema de har haft. De har varit alla de rankade topplagen om man säger. Ja. Men har vi någonsin liksom, alltså nu är det ju fortfarande, vad kan man säga, de har spelat 12 matcher, ska spela 46. Men jag måste ändå säga att så här sjukt jämn som Championship är i år. Alltså det är, jag vet inte hur man ska liksom, för så fort lag nummer, ja men så, ta matchen som Birmingham Real City då. Alltså Birmingham ligger på 19:e, Bristol City ligger på 14:e. Jag menar, okej, vi får hjälp lite av streck och odds, men jag menar, det går ju inte att börja liksom, alltså det är ju ett kryss två, och vill man plocka bort så är det väl hemmalag och kryss liksom, men då är det, alltså nu får vi blunda för strecken då, men det är klart att jag märker ju i Championship att hemmalagen blir streckade nästan oavsett liksom om de inte möter riktigt tunga bortalag. Som är som Sheffield United, Norwich och det här usla VBA som alltid... Är de med här nu igen eller? Nej, är de inte. Jo, de är där nere. Och fy fan, alltså. Jävla sunkigt lag med deras jävla XG. Det är fan inte klokt, alltså. Fy fan. Ja, i alla fall... Vad tycker du, Dibban, här? Vilket håll sträcker vi från? Ja, men det är jättesvårt. Alltså, ska... Om man säger så här, frågan är ju hur, det är svårt att säga lite hur sträcken kommer att sätta sig också. Bristol City är ju historiskt de senaste åren ofta översträckade. Nu är det så tidigt här så vi sa att vi struntar i vad som står på sträcken nu, men generellt så brukar Bristol City vara lite överdelade av svenska folket. Jag vet faktiskt inte varför. De gillar nog det namnet bara. Lite som med hästarna. Snyggt namn. Queens of Greenwich borde bli överdelad varje gång då. Ser man så senast, just de senaste insatserna här, det är farligt att gå på bara, det var två insatser nu så det har varit lite sämre. Så gillar jag ju lite Birmingham hemma. Sen är det två lag som har helt olika. Birmingham är mer tajta, Bristol City full fart åt alla håll. Men vi är överens, Dybban, om att jag tror ändå att en smart sträckning på den här matchen är nog ändå kryss två. Folk ser det här med Birmingham, att de är i en fin kurva, och tittar man på Bristol Citys rad så ser det lite mörkare ut nu. Men jag håller nog ändå, då menar jag liksom att ska det här hemmalaget landa på 47-50%, då tycker jag nog att det är värt, för det är ändå så här att det är Birmingham som ska också göra ledning, alltså de ska göra ett mål mer, och det är jag inte säker på att, det är inte så att Birmingham radar upp segrar. De har visserligen slagit då VBA borta som du sa 3-2 och Preston, sen är det liksom oavgjort, det ska mycket till för att Birmingham ska orka vinna matcher. Så vill man vara riktigt jävla frän här, men det får man ju liksom avvakta med till lördag också. Just för att man Det som är grejen lite med Bristol City är att det är väldigt mycket målchanser i deras matcher. Det brukar vara öppna affärer så att säga. Nu har de kryssat 1-1 och 0-0 och sen var det 1-0 och så vidare, men generellt sett så är det ett av lagen som har tittar man tidigt på hur oddsen är satt där också, så är det ju faktiskt Bristol City marginell favorit på jag tänkte nästan att vi skulle spika tvåan här och gå vidare, men ni verkar känna lite annorlunda. Ja, men jag gillar det, men det är ju samma sak då, att sluta den här jävla matchen 1-1. Då blir man ju besviken på att ha bränt sig på en sån match. Nu brände jag mig på det jävla Bristol City från 13. Kanske gruppet i de här kanske.
sitta och jobba en ticka 0-0 där på... Men vi kommer in på fullträff. Jag gillar men, inte det. Jag tilten tycker... på fullträff. Det kanske inte ens är på fullträff. Nej, men spika tvåan så här tidigt. Jag tycker inte det är fel. Alternativt, jag tycker inte man ska gubba. För det, jag kryss tycker inte om den gubben. Ja, kryss två. Jag gillar det. Okay. Gubban kanske vill spika Birmingham, jag vet inte. Ja, nej. Jag tror man kanske luras lite här nu tidigt av att Birmingham är högt sträckade. Jag är inte så säker på att det landar så här när det väl närmar sig spelstopp. Så vi har fått ett nya tag då, men om vi tror att Bryssel City börjar sträcka som klara favoriter, då är det klart man ska gå så här, kryss 2 eller spik 2. Men som sagt, håll koll här, för sagt, historiskt så brukar City Bristol bli rätt bra sträckade, men vi kör kryss 2 här nu tidigt och som du säger, det Birmingham, jag tror Bristol City kommer ju antagligen föra spelet och sen har ju dock Birmingham visat att de kanske gillar lag som vill föra spelet och spela offensivt, att de trivs med den matchbilden. Så ja, jättesvår match, men det är kul att chansa på Bristol City så här tidigt nu om vi tror att de blir understräckade. Mm. Mm. Vi kör kryss 2 då, så får vi med krysset där ändå med. Och match med 6, Blackburn Rovers Rotherham. Ja, man kan väl säga att här i veckan så var det ju väldigt mycket drama i den här matchen Cardiff-Blackburn, men det Cardiff var klart det bättre laget än Blackburn, men det här Blackburn, det verkar verkligen vara hemma och borta lag. Det är som de har två olika lineups alltså. Men de slår bra lag hemma liksom. Alltså imponerar hemma och gör det de ska ofta hemma. Mot Watford 2-0, Millwall 2-1. Men jag tycker att stor del av den matchen Cardiff-Blackburn, det var total slakt av Cardiff stor del av matchen. Tills då det blev någon jävla skum situation i 94 och ledde till en straff för Blackburn och kunde ha gjort 1-1. Missade. Så de kommer ju från en förlust nu. Och nu ska de vända hem och så har de då Rotherham hemma. Och här är det ju, här är vi ju överens om att Blackburn kommer bli klara favoriter. Men det här Rotherham har alltså spelat nu också 12 matcher. Och har endast förlorat 2 matcher av dessa 12. Det är ju någonstans imponerande ändå. Ja, sen skulle jag vilja säga att Rotherham har gjort ett par bra hemmamatcher tidigt i säsongen, men det är ju en negativ trend tyvärr alltså. Det kommer det känns som det. På Rotherham. De hade ju otroligt mycket flyt som löste en pinne mot Middlesbrough. Sen har de haft 2 raka hemmamatcher där de har varit det klart sämre laget mot både Wigan och Millwall. Ja, och de är ju schizofrena Blackburn. Det är de ju. Det är som du säger, de varvar friskt. Men de blev också av med sin fina tränare Rotherham, va? Mitt i det här. Han lämnade för Watford, va? En bra tränare hade de. Han var alltså jag tror att han är riktigt bra den tränaren som gjorde det fina jobbet med Rotherham och ja, jag visste. Jag tycker det är synd att Rotherham möter Blackburn just. Blackburn blir ju alltid översträckade också. Och kommer ju bli stenhårt sträckat här. För hade de mött något mer anonymt lag vad ska man säga? Det vet jag. Så hade det varit en fin spik här, tror jag. För just Rotherham borta också. De har inte gjort så många bra bortamatcher. Nej. Det hade varit fint att kunna gå emot dem här. Men nu är jag rädd för att Blackburn kommer landa på... ska se vad de står i. Vi har ju inte oddsen framme med. Det verkar som Rotherham fick en tidig straff, va? Mot Millwall idag. Onsdag. Och sen så var de helt totalt slaktade i resten av matchen. Ja, exakt. Det kanske är så att man till och med ska spika av. Jag vet inte exakt hur... att det kan vara så att det är så två gånger pengarna. Jag var lite inne på att det skulle hela, men det kanske det är dags för att göra en mini åsnespik. Vi vet inte vad sträckan kommer hamna på, men det gissar på att Blackburn kommer bli översträckade. Bägge de här lagarna vill man gå emot, så det kanske är helgardering vi ska göra och gå vidare. Ja, det är ju fint på något sätt. Jag tycker ju inte att Blackburn ska vara ett lag som... Nej. Står i 60 plus liksom procent. Nej, och det finns ju risk att de blir ännu högre också. Ja, men så vinner de ju. Det var ju faktiskt en åsna när de hade hemma mot Millwall i helgen, va? Var det inte det?
Den låg ja. Match under, den låg under matchen Bristol City tror jag. Jag tänkte så här efteråt. Varför hade jag inte bara Blackburn liksom? Är du med? Byt plats på dem där liksom. Alltså, men det är ju på grund av att det är sträckningen som man gör. Man tycker att Millwall har chans att störa Blackburn och fick de två tidiga mål där. Och det finns inget som... Nej. Jag tror ändå att Rotherham, om de kan sätta... Nej, men jag tycker vi måste nästan smacka på alltså. Ja, då gör vi det. Match för 7, Blackpool-Watford. Oddsmässigt står Watford i 2,20 ungefär här. Mm. Ja, men jag tror att här är det lite, vad säger man, ett så här väg liksom i vilken riktning Watford verkligen vill med den här nya tränaren nu. De fick ju en bra start där, en redig start mot Stoke liksom 4-0 borta. Och idag då mot Swansea hemma så startade matchen precis som den skulle och Ken Sema assisterade till Sar 1-0. Och sen i andra halvlek lyckas Swansea liksom vända på det här och det kändes inte som att det var så orättvist heller. Avgjorde i 98:e minuten här va? Mm. Lite tveksamt men det är Blackpool de möter nu. Och jag tror väl ändå att man ska vikta kryss 2 eller jag tror ju ändå att de ska vara bra nog att haka på i toppen. De har ju ändå en trupp som är bra alltså. Det... Kanske är det dags att börja spika också. Blackpool är ett lag som vi kanske ser, nu ligger de ju där i botten och det är väl inte mycket som man har sett av dem som har varit bra egentligen eller? Nej, de kommer få det kämpigt. De kommer få det kämpigt. De har överraskat lite här och tagit lite poäng inledningsvis. Men nu börjar det liksom... De har sjukt svårt att vinna matcher liksom. Jag har med lite. Jag har inget emot spik 2. Men det är championship. Och vi ser här som du nämnde förut. Burnley 0-1 blir 1-1 i 90:e. Man tycker de här topplagen ska... var bra nog att kunna slå av lager, men de gör sällan det. Norwich hade problem mot Reading igår, 1-0 blir 1-1. Det finns en liten oro för att även Blackpool kan liksom skada och störa. Men det är väl för att jag är lite allergisk mot det som hänt mig många gånger då. Det kan mycket möjligt vara en smart spik. Jag tycker vi kanske ska göra det på det här tidiga. Mm. Ja. Vi Simon säger ingenting, då gör vi det bara. Då håller jag med. Nej, ja. Tyst. Tyst medhåll. Ja. Absolut, ja, men vi gör det. Alltså, just det här, vi snackar om schizofrena lag och det, Blackpool är väl lite sånt också. Har gjort några bättre insatser mot ganska bra lag. Även totala katastrofinsatser i vissa matcher då. Det skulle bli intressant att se om Watford får ihop det, för de har ju gjort en riktigt risigt ut förutom då mot Stoke borta, så det, säsongen i stort varit medelmåttig om man säger spelmässigt. Precis, de fick ju slå i Stoke med 4-0 här, så ja, men jag tycker vi klipper den i alla fall och den kanske är på gång nu, även om de torskar där mot Swansea. Så håller vi Ken Sema gänget i handen i den tidiga kupongen här och går in på Coventry mot Burnley. Här måste jag få tugga lite va. Alltså så här är det att förra veckan så var Coventry hemma mot Middlesbrough och jag vägrade för första gången acceptera värdet på Middlesbrough. Det är sällan jag liksom tar ställning så, men jag kände liksom att nu har Coventry hemma. De är alldeles för bra för att vara spikade i botten då. De har ju några matcher färre och de har spelat många borta matcher. Sen när det var dags för inlämning och allt, då droppar Middlesbrough ännu en aning. Och jag blir bara förbannad för att jag vägrade släppa mitt Coventry. Men den skada som skedde var ju att jag liksom hade ett kryss 2 väldigt mycket. Och de gjorde 1-0 och de vann med 1-0 och det var väl inte orättvist, det var en jämn match de hade hemma och lyckades liksom hålla 1-0 hela vägen. Och jag
jag viktar åt samma håll nu med. Jag vet att Burnley är nere och är favoriter på oddsen här. Men jag accepterar inte riktigt det. Jag borta och de här. Vi ser att Burnley också spelar väldigt mycket oavgjorda matcher. Jag gillar Coventry. De har två matcher nu. Nu i veckan också. 0-0 borta mot Bristol City. Kommer tillbaka hemma. Jag tror att det är goda chanser för hemmalaget och liksom... Och det kanske är dags för Burnley att ta en smäll. Jag vet inte hur bra Burnley riktigt är. De blandar och ger en hel del, tycker jag. Jag tycker inte det är någon kontinuitet. Alltså, de leder ofta matcher. Och hur är det nu? De ligger där i toppen med 7 oavgjorda och 12 möjliga matcher. Det är konstigt alltså. 4 stycken 1-1 sen de 5 senaste. Sen ser man ju dock att det är ett lag som väldigt sällan förlorar. Ett kryss kanske. Eller helt. Det. Men jag tycker man ska orka kliva. Sen har du ju att göra återigen här med hur högt sträckade Burnley kommer bli. Om det blir upp mot 46-47, då är det ju bara kliva den liksom. Ja, krysset känns ju högintressant. Nej, men jag kan inte gå på XG och stats varenda jävla gång. Utan man måste lite gå på känsla i Championship också. Jag märker ofta jag känner, att... Jag vill börja med krysset. Alltså jag vill utgå från krysset. Det är inte precis. Riktigt tight match där. Ja, faktiskt. Men det kan stå 0-0 här, du vet. Det här jag skiter i. Coventry kommer aldrig att... Vi kör ett kryss, för ja. Burnley kommer bli översträckare. Det finns ja. Det inget snack. Det kommer bli ja. Så. Ja. Ja. Det är bra, va? Och då kommer vi till matchen. Nej, men jag menar att det är möjligt att det blir ett visst värde på Burnley också. Alltså det kan bli det, men jag skiter i det. Det kommer fortfarande vara 2.30-2.40 på dem när det är matchdags. Så att det är ju fortfarande liksom en god chans till att inte de vinner matchen. Sen kan det landa på 43-44% och det är klart att då viktar många och spikar där, och då får det vara så. Då får det vara så. Då ryker ju de och då får man ju bort lite regs och lite proffs och bängar och gubbar. Så att jag har inget emot om det skulle kanske stanna på 42%. För det är inte så att alla matcher med värde bara sitter rätt ut. Då hade det ju varit enkelt för oss. Men jag går med på det, och jag tror också att Burnley kan bli rätt översträckade faktiskt, så att vi kan ta bort den och går till match nummer 9, Millwall Middlesbrough. Ja. Vad säger du, Dybban? Vad säger du här? Alltså jag tänker så här att Middlesbrough är lite... De fick sin trea idag. Ja, de fick sin trea idag, men alltså precis som med VBA, va? Det är både Middlesbrough och VBA är ju tippade och var med i den här absoluta toppen, och vi har sett liksom att de inte riktigt ännu mäktar med det, va? Och nu fick Middlesbrough en trea idag, och det är ju inget konstigt, det var väl hyfsat väntat, men var det verkligen så imponerande? De har också sparkat sin tränare, va? Han den här Sheffield United-gubben, är han inte det? Jag tror det. Sjukt, alltså. Ja, jag tror det. Är det verkligen så sjukt? Varför är det sjukt? Ja, men alltså, de har ju presterat så fint. Det är poängen som räknas här. Jag ska kolla. Jag läste någonstans alltså, att de var liksom i toppen på allt. Det står faktiskt coaches. Och så står det Perkovic nu. Det står Leo Perkovic från Uruguay. 53 bast. Jag får mig att jag läste det någonstans. Vad heter han? Webber eller vad heter han? Han den här Sheffield United-gubben. Ja, jag har ingen information. Han blev skickad alltså. Chris Wilder fick gå. Men vem han blev, det är inte klart. Ja, det måste ju vara någon interim då. Möjligt interim. Möjligt. Och då blev det en seger direkt då. Det kom en reaktion där. Det kom en reaktion. Ja. Men nu är det borta mot Millwall. Och jag har ingen aning om hur sträckfördelningen kommer bli här. För det är inte så att jag håller Millwall i handen, va. Men hemma är, nu tog de ju en poäng borta här. Men hemma är ju Millwall erkända och svårslagna. Och vi får väl hela. Har vi råd med det? Jag måste bara säga, jag tycker det är intressant att de sparkar Chris Wilder. För som sagt, kollar man. Jag tror inte att hade han tränat lag som Brentford eller Brighton, då hade han inte fått sparken med den här starten. Just på grund av de här underliggande siffrorna har ju sett jättebra ut. Har jag inte rätt, Bengan? Jo.
Tror du inte att man har haft lite längre tålamod då med, jo, så med Wilder om man varit lite mer... Så är det ju. Alltså det är små marginaler emot. Det var ju den gången jag skulle få 13 rätt. Jag jobbade med Middlesbrough på sista matchen. Det var stolpar och rullade längs mållinjen och ja, massa exakt, lägen och exakt. Allt möjligt. Och om man jämför då kanske med Potter i Brighton. Så när de missade chanser och hade det tufft och hela grejen. Och det var skoj. Då var det ju ett oerhört stöd för Brighton i Premier League. För att de trodde helt enkelt på Grant Potter och hela spelet. Men även så, samma sak med Brentford med Thomas Frank där, att han har, de har ju inte gått upp, men det har sett bra ut och de har fortsatt med troen, han har fått köra på liksom, för de har sett att underliggande ser bra ut och det går framåt, så det ja. Det är lite... Men Millwall är ingen munspit, Dybban. Jag tycker ändå det är svårt att jämföra liksom när de här organisationerna tar ställning för att sparka tränare. Det är så otroligt många faktorer som vi inte känner till liksom, och ambitionen som klubben har, om man säger. Brentford, Brighton har ju väldigt lika filosofi med att utveckla och höja marknadsvärdet på deras spelare som de hämtar och ska kunna spela en attraktiv fotboll med ambitionen. Jo, om sen är det skillnad på att har man en sån spelidé, har man en sån tanke och tar in en ung manager med de här idéerna. Jag menar, har man då... Jo, men sen menar Middlesbrough pratar vi om. Chris Wilder eller Wilder, Bruce i VBA liksom. Men Wilder, precis. Han är ju innan... Här ska ju Middlesbrough, de ska ju vara ett topplag. De ska ju vara med och fightas. Ja, de har ju liksom trupperna för det här liksom. Så att det är lite skillnad såklart. Men vad säger ni om matchen då? Det är... Nej, vi får smacka på alla streck. Jag tror också det. Jag tror också, jag gillar det. Jag tror att det kan vara så att Middlesbrough blir understreckade. Men jag är inte helt säker på att de får så lätt mot Millwall, så jag tycker ändå... Ja, det tror jag inte, men jag hoppas ju här nästan att värdet hamnar på Otage, för att frågan är om man inte ska kliva kanske, om det blir... Nu är det ju omöjligt att säga, vad står de i nu, Millwall? Jag hoppas att värdet kommer komma på Millwall. Oj, det är noll. Det är jämna odds, då får vi ju se. Nej, jag tror inte att Millwall är något att hålla i handen alltså. Nej, du vill spika Middlesbrough kanske? Ja, jag vill hela vilja. Men sen på lördag då, om man... Alltså jag tittar väl lite blint på sträcken nu, va? Men det är inget att göra. Det är inget att kolla på nu. Liten fingervisning kanske det. Men det kommer komma på oro, och det tror jag också. Det tror jag. Vi kanske kan göra en sån värdespik, Dybban, när vi har gjort någon liten åsna här uppe och så vidare. Är det det vi gör? Ja, det kan vi göra, fan. Varför inte? Det var min första tanke. Bara spik två. Jaså? Ja, men vad fint. Det var vad jag tänkte. Ja. Vad fan vi gör det? Sen kom jag att Chris Wilder har blivit sparkad och då drog jag öronen åt mig. Det var min första tanke faktiskt. För... Ja, men jag tycker vi kan göra det. Det blir en jäkla fin kupong så här inledningsvis. Jag tycker också. Alltså, för, fan vad fin alltså, den börjar bli. Jag är lite... Kör nu. Är ju Middlesbrough ändå... De ska vara bättre och jämna, och kan man då få liksom att Millwall faktiskt sträcka som favoriter här, och jag tycker ändå att det är häftigt, och nu kom det äntligen en vinst, även om det kanske inte var jätteövertygande vinst, så 3 pinnar in på kontot, lite råg i ryggen, åker de till The Den och tar andra raka till runt 32%. Kan det landa där kanske? Jag gillar det. Härligt, vi köper det, och så går vi till Stoke mot Sheffield United. Det är alltså serieledarna som kunde ha lett med 3 poäng, men Queen's Park Rangers satte stopp för det och leder just nu på målskillnad för Norwich. De åker till Stoke, och Stoke hade det tufft senast på hemmaplan. Å andra sidan så har ju faktiskt kommit en liten reaktion på det här topplaget Sheffield United mot Birmingham och QPR. 2 hemmamatcher som ska förväntas vara 6 poäng blir 1 poäng. Och det visar återigen det här med Championship, att det är ingen walk in the park. Och du nämner även här att Stoke då, som hade en jättejobbig hemmamatch mot Watford, vilket är lite överraskande eftersom Stoke är ju kända på deras hemmaborg. Man får nog liksom mer hålla i att de kommer inte att repetera den bedrift, alltså den
otroligt. Publiken måste ju kräva något enormt nu i nästa hemmamatch. Och sen lyckas de ändå efter det debaclet plocka en poäng borta mot Burnley som ger lite ringar på vattnet och lite harmoni. Och nej, jag är försiktig här. Alltså. Jag vill inte ta ställning så här, men kunde jag köra ett kryss skulle jag göra det. Alltså. Jag har stor respekt för det här när man är på bortaplan, även som topplag. Jag tror inte att Sheffield United kommer på något sätt rycka i Championship heller. Jag tror inte de kommer göra det. De må vara topplag, men sen, ja, Stoke har väl inte kommit upp i de förväntningarna som de har. De har problem helt klart. Men oftast levererar de tajta hemmamatcher, svårslagna hemma. Ett kryss. Ja, men ett kryss är absolut. Hade varit skönt med hel också, tycker jag. Ja, men hel, jag har inget emot hel. Jag kör gärna hel. Vi kommer att behöva få spika. Jag är nästan lite inne på att det är lite högt. Jag såg att det var runt 2.35, 2.40 liksom på Sheffield United bortaplan. Och det här Stoken, jag är inte helt övertygad alltså. Det verkar vara riktigt illa alltså. Nej. Med Stoke. Tycker inte det är riktigt illa. Nej, men alltså, ja, det är väl inte bra att ligga här nere på 20 plats i tabellen, och rent statistiskt så har de inte gjort det speciellt bra heller liksom, många matcher så. Ja, men bortser du från den här, det är ju den här 4-0 matchen som gör mycket liksom. De hade ju fyra matcher. Men det är inte ens spelade hemma. Mycket målchanser och grejer. Det är lite Stoke som Nej, det är inte gamla hedliga Stoke. Det tror jag inte. De har misslyckats med en hel del i år. Så det får man lov att säga. Men ja, men helt tycker jag vi ska ha kanske. Och så får man... Ja, men exakt. Vi tar med United. Men tror du inte att Sheffield United, de kommer ner till 2.20 här. Och sen så sträckas de till 54%. Någonstans så, ja. Det är känslan. Stoke, och då är även då Dubban kanske man vill ha hel ändå. Det är möjligt att man ändå vill ha hel då. Ja, men jag tänker det. Jag tror det. Just för att Stoke är lite... Ja, absolut. Vad säger ni? Ni har hittat ett nytt ord nu. De är lite schizofrena, eller? Schizofrena. Ja, det är första gången. Alla lag i den här serien är ja, alla är schizofrena. Ja. Match med 11, Swansea Sunderland. Ja, men här är det ju hatten av. Titta på tabellerna, så det är ju helt... Vad fan hände? Nu är de topplag helt plötsligt, eller? Ja. De ligger fucking sexa nu. Alltså, fattar ni? Det var inte länge sedan de bara chokade varje match, typ, liksom. Det här fina possession-laget. Men det är ju en tight tabell, liksom. Som vi sa nu. Alltså. Jo, jag vet, men det är ändå kul, tycker jag, att någonstans har jag liksom... Jag har liksom trott att Swansea ska orka vara med den starka possession-fotbollen de har, och de har hyfsad Pirou, Obafemi. Jag har bara tänkt så liksom att de ska vara bra nog att kunna vara med där uppe. Liksom. Och nu är de där, och de tog en fin triumf här i 98 minuten borta också. Och nu ställs de här mot Sunderland, och jag har min åsikt ganska klar här. Alltså, och jag har känslan att Swansea kommer ånga på. Alltså. Jag tycker det är Sandra... två matcher de har vunnit i 98 på raken, va? Jag tror det. Ja, mot VBA med. 89 var det mot VBA. Ja, just det. Fan, vad häftigt alltså. Fan, vad häftigt alltså. Det där ger ju liksom energi. Ja, men det är framförallt också i kombination med att efter att Sandlen gjorde de hade en hemmamatch, eller borta mot Watford var det, Benga, den som du jobbade i Watford, det kommer jag ihåg. Så lyckades Sunderland gneta till sig 2-2, och sen så var de, tycker jag, klart bättre laget hemma mot Preston, och det ledde till att jag trodde hårt på dem nu även mot Blackpool, men här ser jag en kurva som inte riktigt, jag tror att det kommer en förlust här helt enkelt. Jag tror det är dags liksom att Swansea blir en, man ska inte glömma heller att Sunderland är nykomlingar som har överraskat positivt, för att vara nykomlingar så att säga. Men det betyder ju inte att de ska gå massa matcher och inte förlora, va? Här är känslan alltså, med stabil possession fotboll. Nu är det liksom, vi får se hur sträckningen blir såklart. Men jag lutar åt en spik här. Ja, ja. De har ju fortsatt då den här
Ross Stewart i Sunderland som tills han blev skadad för, vad är det, snart en månad sedan, så rankade sig. Han hade ju bäst siffror i hela ligan nästan. Det var ju helt otroligt bra. Och sen nu när han har gått skadad så har det blivit lite stopp. Sett lite trögare ut sista två matcherna, framförallt 2-0 här nu, 0-0-0-0. Jag gillar nog också. Sen får vi se vad det landar på då, men en utgångsetta bara på kvaliteten på lagen här. Russell Martins fina coachande, tiki-taka och i Wales, det gillar vi. Ja, men han är ju superfin, Russell Martin. Vilken gubbe. Sandalens gubbe menar du? Ja, nej, Swansea gubbe, okej. Jag tror att Sandalens gubbe är också en sån här mysig föredetting. Jag vet inte om han spelade, känner ni till hans namn? En kort, liten satt gubbe som han är blyter också, tycker jag. Han, Russell Martin, är ju Tom Mowbray är sådana så här. Tony Mowbray. Mowbray. Just det, den är gammal precis. Fan. Nej, men vi spikar. Vi spikar. Precis. Eller? Nej, vänta nu. Spelade i Middlesbrough många år. Ja, okej. Okay, ja. Ja, just det. Ja, det är ju, jag ser nu 12 och 13 kvar. Vi har en hel, en halv, va? Mm, en hel, en halv kvar. Och det är West Bromwich Luton, match nummer 12. En tippad toppmatch här inför säsongen. Men West Bromwich hänger inte riktigt med. Luton är ändå uppe i övre halvan. Jag kan ju bara få förklara mig här då vad som hände i veckan. Luton mötte ju då Huddersfield hemma. Ska ju vara 3 givna poäng. Men åker på ett tidigt självmål. Och även en totalt en feldömd straff emot. Så de har två mål liksom. Det är uppförsbacke. Vänder ändå till 3-2 och lyckas tappa in 3-3. Så det var en stor besvikelse. Insatsen var inte helt iskall ändå. Och väldigt positivt, Adebayo, som har haft en rätt dålig säsong hittills, gjorde två pyts. Och det var väldigt välkommet, så att Morris får lite... Vad var oddset på Luton den matchen? Alltså det är helt sjukt ändå att de hade... N-O-75-N-80, va? Var väldigt lågt. När det blev 1-1 då stod de i 1-60 någonting. Ja, okej. Alltså, man kollar på statistiken så var det 21-3 skott och då var 1-1 var en straffen alltså. Nej, men det var ju slakt, så jag förstår inte hur Hads kunde göra tre mål i den matchen. Det är utöver min... Tre mål på tre skott och en av dem var straff. Ja. Men här är ändå intressant den här matchen. Jag tycker att det är intressant. Det finns inga rätt eller fel, va? Men om man nu för 51:e gången får värde på VBA hemma, så känner jag alltså någon gång, alltså jag ska inte säga det, för jag tycker att har man vunnit en enda match på 12 omgångar och är ett jävla tippat på toppen lag i den här serien, och gång på gång på gång, alltså tack och lov har jag inte gått i den fällan nu. Men stannar det, jag vill ju tro ändå att VBA kanske blir 58%, 59%. Ja, och då är det bara att smacka på. Då är det bara hela på här alltså. Det skiter. Luton är bra nog. Att det blir det heller. Kolla vad VBA ligger i tabellen och kolla vad Luton ligger i tabellen. Jag tänker nästan att man kanske att vi ska köra ett kryss i. Är det fel att tänka så? Blir du upprörd då, Dybban, om vi skulle ta bort Luton på sträckan? Lite upprörd. Men jag tror inte ett kryss heller är rätt riktigt i så fall. Jag tror tycker jag gubbe man kan köra lika gärna. Jag tycker inte att krysset ska... Luton är ett lag som har gubbar som när de anfaller, de är livsfarliga. Nej, jag vet inte. Alltså, jag gillar inte det här med att låsa fast sig vid Biad ett kryss. Alltså, antingen får man liksom spika vid Biad, eller så smackar man på alla sträck. Va? Det är så vi får jobba liksom. Men visst, Luton står i runt 4 gånger här, så det är klart att Ja, jag tror man kan spika. Jag tror man kan spika, Vibio. Vi har en spik och en halv kvar. Vi har en halvgradering och en hel kvar då. Jag tänker att vi smakar på alla sträck då. Jag gillar inte alltså det här med att gubba. Du hittar gubben i en match där lagen har spelat tillsammans hälften av alla matcher oavgjort.
Nej, men jag kan inte det här med gubbar alltså. Men jag känner bara att det här är viktigt för kupongen att komma rätt på en sån här match. Det är lite konstigt att när du väl gubbar så blir det alltid kryss. Har du tänkt på det? Ja, jag vet. Jag tror så här. Jag har en variant faktiskt. Man kan faktiskt ett kryssa Swansea och spika VBA. Och hela match nummer 13. Det är en variant. Alltså det här är ju tidigt system vi gör i podden. Men det är ju för att folk ska lyssna här. Och man behöver inte köra 3-8-8-8. Det är ett exempel. Vi snackar igenom matcher. Match nummer 11-12-13 här. Det är inte spikat i vatten och göra exakt den här raden, va? Men jag tror att om Simon får snacka här lite för att jag tänker att alltså, det här Luton har varit rätt bra på slutet alltså. Är det så? Ja, men grejen är också att Luton är ju nästan alltid vassa i såna här tuffa bortamatcher också. Det är som att de bara älskar att spela tuffa bortamatcher. Och är, som du säger Bengen, de har faktiskt varit bra. Inte för att jag håller på Luton alls. De har varit bra. Så det är såklart en liten törn i hjärtat, men visst, det kan bli värde på West Brom och bolagen är såklart överens om då att de ska vara stora favoriter där hemma. Men han kan ryka nu, va? Det är ju sinnessjukt att han är kvar alltså. Ja, men jag menar om nu Chris Wilder får gå, som har nu har ju för sig han också fina siffror, men han borde väl få gå med den här nu då? Han måste få gå. Otroligt egentligen. Ja, de skulle ligga topp 3 minst. Ja, måste rykas. Och ha en vinst. Jag tycker att vi sänger på alla streck och går till match nummer 13 som vi har en halvgardering på. Ja, då tycker jag det här, det är inte kul. Jag hade velat ha hela. Wigan har faktiskt varit bra, men de åkte på en liten smäll nu, va? Eller jag måste försöka, det skulle dubbelkollas. Jo, ja, mot Hall här. Ja. Estupinan avgjorde. De vände matchen Hall och vann. Och ja, ännu en nykomling. Men nu är det hemmaplan. Men om man nu har tyckt att Cardiff har varit lite instabila, jag måste ge dem beröm här för matchen mot Blackburn. Jag tyckte de spelade klart bättre fotboll offensivt än vad jag sett någonsin tidigare. Nu är det dock borta. Det där var i Wales. Så det är blandade faktorer här. Men skulle jag prompt bestämma mig, alltså tvungen att ha en halv här, då utgår jag från kryss 2. Jag gör det. Det värdet kommer ligga på den sidan. Wigan kommer att bli sträckade runt 50%. Kommer att stå 2.40-2.50 när matchen förhoppningsvis börjar. Jag tycker de fick med sig en trea nu, även om lite turligt om den här straffmissen 94, så får man en medgång med det. Men det är endast, här vill jag ha hel egentligen, men vi har bara en 3-8-8-8. Jag gillar det. Och det är möjligt, vill man sänka risken kan man ju ett kryssa Chelsea. Det går ju, jag menar vi har gjort ett ganska häftigt system här ändå tycker jag. Och det går att jobba så. Det går. Ja, men Wigan här, det är rätt intressant hur de har haft väldigt tufft hemma. De har alltså ingen vinst efter 5 matcher och bara 3 mål gjorda. Så det är inget så här, det är inte Millwall har ju som Millwall som har den här klassiska, vi är alltid starka på det där. Det är inte riktigt Wigan här alltså. Det känns ju inte jättejobbigt att gå emot Wigan på hemmaplan. Nej, men jag tycker kryss 2 är fin. Alltså tittar man på Cardiffs match senast också. Alltså jag kan säga hela första halvlek så mitt i fan. Kan någon kolla vad hade Blackburn i XG minus straffen? För det var ju löjlig straff de fick. Ingenting nästan. Nej, precis. Och det måste jag säga att Cardiff är bra på att stänga igen alltså. Och nu tyckte jag även att offensiven då såg bra ut. Nej, men kryss 2. Vi är nöjda. Jag håller med. Jag tror att det är en bra kryss 2 också. Grymt. Och just att det är bra kryss 2 ska jag bara kommentera med att vi måste ta bort någon klar favorit. Vi har egentligen tagit bort Burnley som är den klaraste favoriten. Och i övrigt så måste man alltid ta bort en favorit. Och det här blir, Wigan kommer bli översäkrade. Så kör vi på. Grymt. Då är vi, summerar vi här. Och genomgår vår, vad säger jag, går igenom våra bästa spikar och drag. Ja, men då kan jag börja idag. Och mitt drag här får bli då Coventry hemma.
att inte förlora i alla fall. Jag funderar på om det blir någon spik på något system. Men ett kryss på Coventry Burnley, som vi även kör på det tidiga systemet, det är skopat och klart med den då, va? Och sen om vi ska ta en frän spik då. Ta en snabb titt här bara och... Nej, men då får det bli fan med. Jag tar skottet. Jag säger att Spurs kommer fixa 3 poäng borta mot Brighton. Ja. Spännande. Jag låter Newcastle vara till er, om man säger så. Ja, men då tippar jag medans Dybban tänker då. Det var ju lite min idé där också. Att jag är fortsatt imponerad av Newcastle. Nu fick de ju en liten hjälp utav, jag vet, jag kommer inte ihåg vem i Fulham som blev utvisad, men en tidig utvisning där i den matchen. Och sen var det ju överkörning, och med de här spelarna tillbaka, Brentford är ändå lite överskattade, tror jag fortfarande. Sen får vi se på sträckningen, men det känns som en vettig spik. Och sen så tar jag matchen med 13. Ta bort Wigan, Cardiff. Ja, börjar komma igång nu. Stabilt försvar och krysset väldigt intressant, men även kanske 2. Då inleder jag med en riktigt häftig fansvärdespik här i Middlesbrough. Liten rövare såklart. Stackars Chris Wilder fick gå, men det blev vinst direkt. Och nu kör de. Det kommer komma en uppåt reaktion här för Middlesbrough. De kommer till slut slåss om de här playoff-platserna. Millwall är inte dåliga, men jag chansar till den här troligtvis fina procenten. Lik 2. Jag måste också, förlåt. Ja, jag måste få avsluta med att säga en grej innan Bengan tackar. Jag måste få nämna Almiron i vårt Newcastle. Han, såg ni hans vackra mål? Såg ni det sjuka volleyträffen? Lite... Ni har inte sett den, någon av er? Jo, nej. Ja. Ja, du har sett den, precis. Och jag vill säga det, att han hämtades alltså in för några år sedan av Benitez från Major Soccer League. Han är från Paraguay. Och jag såg talangen i honom tidigt när han kom. Men den här kulturella skillnaden, det har tagit tid. Så pass lång tid så att den där förbannade Grealish skulle göra någon jävla video på fyllan. Jag vet inte om ni har sett den då? Jo. Har du sett den här, Bengan? Ja. Och har du sett den här videon när de gör den här videon? När han förnedrar Almiron. Och sen så klipper de in målet som Almiron gör. Vad hittar jag den? Jag vet inte. Du får lägga ut den. Den ligger väl på Twitter eller någonting. Jag vet inte vart man hittar den. Men bortsett från det vackra målet. Han har varit så sjukt jävla bra. Alltså det är en sån boost liksom för... Alltså folk fattar inte hur bra vi är. Det är det jag menar, va? Kan du bara få köra sitt drag nu? Du fick du sticka emellan där. Ja, var inte han färdig? Nej. Oj, jävlar. Jag ber om ursäkt. Jag trodde vi var klara. Jag trodde du skulle kommentera. Men det var en egen historia. Okej, kör på draget också, Dibban. Alltså jag hade också velat ta Cardiff, men jag tog Bengan. Så då får jag ju, då känns det som upplagt för mig att skriva in på Luton här till 23% borta mot West Bromwich. Det blir något sånt, tror jag. Jag tror inte det blir så högsta grad, 24 kanske. Som sagt, Luton älskar såna här matcher mot tufft motstånd och har ju gjort ett par riktigt fina bortamatcher den här säsongen. Bra form. Då... Luton kryss 2. Alltid lika kul att få ta med Luton som skrälla. Så det är det bästa jag vet. Ja, det är fint. Och så missar ni inte spellördag då. Stryktipset från 14.00 och framåt tills 18 brukar vi lägga ner. Om vi inte har miljonläge här. Ibland så skriver vi av ändå, trots miljonläge. Men missa inte det på twitch.tv/thegamlecabin. Så önskar vi alla ett otroligt stort lycka till. Ja. Ha det gott. Ha det bra. Ha det gott.